Välkomna ska ni vara till Synkat podcast. Ett namn som inte har så mycket att göra med innehållet och även ett innehåll som inte har så mycket att göra med någonting överhuvudtaget. Extra inspelat frågeavsnitt här idag. Vilken vecka är det, Matteo? Vecka 18. Snyggt. Mm. Välkomna. Det här spelar vi alltså in en vecka i förväg för Matteo är bortrest. Och därmed tar vi tillbaka en gammal favorit från er där hemma. Frågeavsnitt. Fuck, jag trodde han menade mig. Ja, nej. En gammal favorit må det vara, men du har inte varit här innan så det kan vi inte ta tillbaka. Nej, vi den har mystiska pensionärsrösten som ni hör är alltså Timmy som sitter här. Hello. En applåd. Välkommen. Välkommen. Den andra gästen i våran podd som... Alltså enda anledningen till varför du är gäst här idag var för att du skulle komma förbi här och... Sälja skit. Ja, sälja någonting till mig. Mm. Då tänkte vi passa på nu. Ja. Och spela in. Så ja, vi har Timothy här i poddstudion idag. Han ska ställa lite frågor till oss, inskrivna av er. Så att säga, vi kommer till det så småningom. Hur mår ni idag? Fråga. Vi har ju redan pratat om det. Vi spelade in förra veckans avsnitt innan det här. Så jag frågar inte dig nu, Matti. Nej. Hur mår du, Timmy? Välkommen. Jag mår bra. Jag är trött och varm. Gammal. Trött och varm. Är det varmt här inne, tycker du? Det är jättevarmt här. Nej, så varmt är det inte. Nej, här det är inne. Ganska svalt. Nej, Timmy då är ju vän sedan länge. Ja, född sedan ännu längre tillbaka. Och vad fan. Du, ja, säg något intressant. Jag vet inte, det finns inget intressant att säga om någon av oss. Nej. Eller mindre om Josef. Vi ska ta en massa frågor idag. Vi har meckat lite här precis innan avsnittet för att få mikrofoner att fungera överhuvudtaget. Så vi hoppas att Timmy låter bra. Kan du säga något sexigt? Hej. Oj. Nu fan. Måste vi öppna ett fönster här. Nej, jag blir alldeles våt, känner jag. Du tar på dig byxan, Matti, men det är inte det vi ska, det ska vi göra efter inspelningen här. Jag hade faktiskt hjälp för det. Jag tänker vi kan gå på frågor snart. Ja. För jag bryr mig inte om sånt. Jag ska ställa en fråga till dig faktiskt. Va? Du ska gå på frågor snart så du ska ställa en fråga nu faktiskt. Ja, men en egen tittarnas fråga. Skiter i. Jag tänkte fråga, jag har sett en så här bild från en så här shitpost-konto på Twitter sådana som man sitter hela tiden och tänker ska jag blocka de här jävlarna nu? För de bara, varenda tweet de gör, så här shit, hourly shitpost eller whatever, får ju så här 500 000 likes. Och, de följer du? Nej, men det dyker alltid upp i det här för dig-flödet som Twitter har. Jag brukar har alltid skriva till sådana konton också. Varför? Alltså för att nästan allt är glotens konto. där såg jag en bild i alla fall, häromdagen. Där det var... Om man duschar på morgon eller kväll och så tror jag att det var att så var det bilden därefter och allt vanligt folk duschar kvällstid tycker folk här, va? Vadå vanligt folk? Showering in the morning är blått här, showering at night är rött, people with common sense bara röda piller. Så okay. jag tänker vi ska Matten, när föredrar du att duscha morgon eller kväll? Det är när du har tid, ja, tänker jag. Mm. Så vi kan synka. Just det. Oj. Mm. Ja, nej. Jag är faktiskt en morgonduschare utav rang. Mm. Varje morgon börjar jag med att jag skiter, sen duschar jag och sen skiter jag igen. Och då måste du duscha en gång till. För att det är ogjort arbete. Ja, just det. Nej, men jag duschar på morgonen för att om jag duschar på kvällen, går och lägger mig och sen har ens lite blött hår så står det åt alla håll sen. Så egentligen duschar jag mest på morgonen för att jag ska kunna få till någonting av min frisyr. Om jag hade snaggat mest kanske jag hade varit kvällsduschare. Ja, men då är det bara det håret som ligger bakom din tid du duschar. Faktiskt. Också tycker jag att det är skönt att duscha på morgonen. Egentligen så borde man väl då duscha i kallt vatten för att vakna upp ordentligt, har jag hört. Men det gör man ju inte. Jag står ju där i 40 grader och duschar ändå. Du då, Timo? Ja, både och. Både och? Morgon och kväll. Jag duschar typ 2 gånger om dagen. Va fan, varför då? Därför jag vill inte gå och lägga mig liksom efter en hel dag äcklig i sängen. Nej. Det tycker inte jag är nice alls. Och sen så, hur fan startar man sin dag utan att duscha innan man gör något? Och Josef gör varken eller. Jag duschar inte. Vi behöver inte ta den diskussionen med mig. Nej. Jag duschar inte överhuvudtaget. Du är kvällsduschare. Hänger med handfatet och blaskar lite med handtvål och tandkräm. Med fötterna i toan. Ja. bara ta så här ankflaskan och sen sätta i foten och spola. Ankflaskan. Vad heter det? WC-duck. WC-duck. Nej, men okej, men du duschar kvällstid. Nej, men grejen är så jag duschar nog, det beror på vad jag ska göra. Ofta så är det så här att jag har aktiviteter, fysiska aktiviteter på dem. Jag ska spela discgolf på dagen så vill inte jag duscha och köra discgolf. Och sen kommer jag behöva duscha igen, va? Nej, men det är ju en annan sak. Jag är en behovsduschare.
Okej. Okay. Så jag duschar när jag behöver göra det. Så okej. Okay, jag kan vara mitt på dagen duschare liksom. Men okej, okay, tänk in i framtiden. Du är på ditt på din fasta anställning nu. Är ja. Du kommer du hem och duschar eller duschar du innan du ska dit? Jag duschar nog hellre innan jag åker då i så fall. Jag på kvällen känner jag ofta att jag är för trött för att duscha. Så här, fuck, jag går och lägger mig hellre. Och så. Men går du runt hemma med massa jobbbös då? Liksom? Äcklig hemma. Nej, men det, ja. Men jag tänker också så här, du ligger ju sen och sover och blir kanske svettig. Att det blir äckligt i sängen. Och, nej, men alltså jag menar att när du sover så kan man ju svettas liksom, och det blir för varmt. Och sen så vaknar du och så ska du liksom gå så här i det svettet och sovit i 8 timmar till jobbet. Liksom. Det vill man ju inte göra. Nej, men därför tycker jag att man ska duscha på morgonen. Eller högtryckstvätt på kvällen. Ja, men jag är med på ditt argument lite grann här med frilla. När jag hade långt hår var det så här, man duschade på kvällen och gick och las med blött hår. Då var det ju otydligt på morgonen sen, omöjligt att styla. Så definitivt. Så blir det på morgonen med skägget då? Ja, så skägget, mitt skägg pekar ju åt ett visst håll. Gör det? Jag försöker ju. Jag brukar sova på vänster sida. Så mitt skägg svänger åt höger ofta. Okay. Så en riktig så här fjong. Så ena musche-dinglan här går ut åt höger och den andra går också till höger. Liksom, som en liten krusidull. Så. Gör det för att du har sovit? På den sidan, ja. Men om du inte skulle sova? Nej, om men jag skulle sova, så sova som Dracula på ryggen. Så här. Ja, men, har du ett sätt som... Faller den neråt naturligt egentligen? Eller? Mitt skägg? Ja, nej. Eller har det dra åt något håll? Ja, det brukar dra. Alltså, jag tittar på den nu så ser man ju här att precis under läppen här, det går ju åt, ja, ditåt. Ja, det är ju för att jag sover. Måste det vara. Den svänger ju åt höger för att jag sover på vänster sida av ansiktet. Eller för att ha en virvel i skägget. Så kan det vara. Eller för att du kollar mer åt vänster så blir det liksom virvel. Det är så mycket skägg. Så bara. Det här är min bra sida. Så ja. Ja. Ja, jag vet faktiskt inte. Ja, men för jag har ju, det har jag väl sagt att jag har 3 skägg i mitt skägg. 3 skägg i ditt skägg? 3 skägg i mitt skägg. Alltså. Det var ju det första gången jag gick till en barberare som skulle fixa mitt skägg. Så sa han, ja, du har ett jävligt speciellt skägg alltså. Du har typ 3 olika sorters skägg i ett skägg. Mm. Det finns ju... Alltså det skägget som jag skulle vilja ha, det skägget som jag har på hakan. Ja. Det är krulligt, det kan bli buffigt liksom. Mm. Man kan få riktigt såhär vikingaskägg om man skulle spara ut långt. Ja. Så det har jag på hakan. Ja. Sen på min högra sida så går skägget bakåt. Okay. Och på min vänstra sida så går det rakt neråt. Mm. Så jag har ju en virvel som går så här och mitt i virveln så bara... Du är så jävla snurrig liksom. Ja. Ja. Så om jag ska klappa skägget som jag skulle vilja klappa det, så klappar det liksom så här. Ja, bakåt och neråt. Okay. Och sen så. Mm. Fast jag Timmy klappar också. Mig inte så ofta. Timmy är också en skäggbärare. Mm. Ja, dock så har jag ju förstört det sista tiden lite. Du hade ju, det var ju en period där du hade väldigt långt skägg. Alltså, ja, jag hade ju ändå, vad kan det vara? Ett par decimeter. Alltså, det var ju, gick det över 90-sarna? Ja, men kanske typ dubbla vad Josef har nu. Ja, det var mer än vad jag har. Jag hade ju liksom, ja men kanske ner. Ner över 90 små alltså. Tutarna. Så ja, precis. Ja. Men ja, det tog jag inte hand om. Så jag ser ju hemlös ut. Nej, jag tyckte du så... Hemligt. Ja. Det var många som tyckte. Men ja, nej. Men jag går ju lite i perioder med skägget och med håret. Det är som nu, jag är på väg att spara ut håret igen. Mm. Hur långt vill du ha då? Vad säger du? Hur långt? Men alltså, jag går alltid samma längd. Jag går ner hit typ och sen så klipper jag, alltså ner till tutorna. Ja. Och sen så klipper jag det kort igen och har typ samma frilla som dig. Och sen så tröttnar jag. Du har inte haft långt hår och långt skägg samtidigt, eller? Jo, då när jag hade långt skägg. Då hade du väl det här när jag bodde i Stockholm och var kock, då hade jag ju långt hår, då hade jag ju ner hit kanske. Och sen så hade jag ju skägg lika långt. Det. Ja, just det. Hade jag. Fan, kocken Timmy. Roligt. Ja, det kan vi ju gå tillbaka till. Vi kommer komma till era frågor bara så ni vet, men vi har ju en gäst här. Vi ska ju inte få honom att bara ställa massa frågor till oss, de viktiga personerna. Utan jag tänkte att vi skulle snacka lite om... vi har ju haft en diskussion om köttfärssås. Du som ändå är kock här. Det var sista avsnittet jag lyssnade på. Sen var jag så för arg för att lyssna mer på. Vem var du arg på då? Mig, Josef, annars. Så du som du har, man kan ju ändå säga professionell kock. För du har jobbat som kock liksom. Ja. Så din åsikt är att jag har rätt och Josef har alltid fel. Ja, ja. Enligt mat. Enligt mat. Enligt mat har sagt men, att Josef min demograf när det gäller mat är ju lite annorlunda. Ni är ju så här vuxna och så här, man måste, när man växer upp, äta mat som smakar mindre gott. För att det är så här barnsligt. Nej, ha vi vill äta mat som smakar något. Det är det som är skillnaden. Det gör ju min, alltså köttfärs med liksom grädde, ketchup, tomatpuré, lök.
Det blir jättegott. Lite mer sött kanske än vad ni är inne på, men mycket godare. Nej. Oh. Nej. Nej, det ska vara vatten i. Så det blir en shorts. Shorts. Nej, men det håller jag med om. Jag tycker inte om grädde i... Det känns som en liten försvenskad version av men kött. Ja, för att det är ju många som inte ens har alltså, tomat i överhuvudtaget. Åh, fy fan. Alltså kör någon sån här grädde, ketchup, chauffras grejer liksom. Men du har inte tomat i? Tomatpuré. Ja. Men inte krossade tomater? Nej. Det är, för de, det blir ju så det är typ halva rätten. Ja, om man gör tomater. Det med det. Nu gör ju jag istället för det blöta, blaska. Eller pratar vi om två olika saker? Köttfärssås, pasta, bolognese. Mm. Jag vet inte vad pasta bolognese är ens. Pasta bolognese är väl mer där jag snackar om och köttfärssås är väl kanske det svenska. Det går ju mer åt ragu-hållet och sånt liksom. Fan, ska... Ja, okej, vi ska inte gå in på sånt. Men alltså ja, så kan det vara. Men jag vet inte om vi har en så här liksom, vad är den svenska köttfärssåsen? Är det med grädde eller är det med tomat? Vi kan göra en poll på Instagram, kan dra igång efter det här sen. Mm. Jag vill också. Men jag kan starta det nästa vecka. Här kommer jag glömma bort. Du är ju ändå social media ansvarig nu. Ja, men jag tog på mig den rollen. Fast det är inte så. Jag får ut mina såna här det ser ut som pappa gör sitt första Facebook-inlägg tendenser gör jag på våra Instagram på vårt Instagram-konto. Och på Twitter också kan ni följa och skriva ibland. Ja, du gör det bra. Du skrev ju till och med ut på Twitter att vi skulle ha den här frågepodden nu. Så att, eller var det någon annan? Jag gjorde det inte. Nej, jag gjorde det. Jag har inte gjort det. Det blir så, fan. När gjorde du det där idag? Ja, jag satt på bussen i morse. Har det kommit fler frågor efter där? Det vet jag inte. Vad är det för datum idag? Det är, vad är det för månad? Det är 24 idag, va? Det är 24 april när vi spelar in det. Senaste frågan vi har fått in är från 23 april. Så din tweet hade inte så bra reach helt enkelt. Nej, två inte. Likes. Kutta det där, Hult. Vi kan inte berätta för framtida sponsorer att vi inte har så bra reach. Nej. Men vi här fick vi in 1800 frågor nu. Oh, nice. På grund av tweeten. Får se hur många frågor vi hinner igenom här då. Nu vet ju inte jag hur många vi har fått. Förra gången vi gjorde det här var avsnitt 10 så att vi med typ 500 mejl och skit och hann igenom typ 8 stycken. Jag vet. Så, alltså, det kommer väl bli något liknande här men ja, alltså, vi gör så gott vi kan. Det kanske är en fråga som är väldigt väldigt bra som får oss att komma in på något annat spår och då får det vara så för det är den här podden. Vi pratar om allt och ingenting. Välkommen till Synka på. Okej. Timmy, jag kommer ge dig min telefon här nu. Gå inte in på webbläsaren. Och sen så kan du ta uppifrån och ner, tänker jag. Okej. Och så får du se, om du märker att du skummar igenom och det bara, de frågar om vilken favoritfärg vi har så kanske vi kan hoppa den frågan. Han skummar just nu igenom och försöker tyda de runskrifterna som står i mejlet. Jag fick en stroke. Nu ska jag... Timmy läser frågor. Och så svarar, får du leta frågor medan vi svarar kanske? Alltså ska jag rensa ur rena frågor här eller ska jag läsa mejlen som du ska läsa mejlen som de är? Jag följer efter din mun med micken här. Det är så som jag sa, som att spela in med Stevie Wonder. Har ni sett när han spelar piano, Stevie Wonder, pianisten? Han ser ju inte och när han sjunger så är han väldigt aktiv med ansiktet live. Då tänker jag när han spelar in honom i studio måste ju stå någon med micken och följa med så här. När han, kanske där Matte får göra det här med Timmy också. Jag lyssnade inte på vad du sa. Ska jag ta rena frågor eller läsa? Nej, du läs bara. Okej. Okay. Hallå, Martin Tumen och Jofes Glugen. Nice. Glugen. Vi älskar de här smeknaderna. Det är nya nästan varje gång. Ja. Jofes var det, inte Josef. Ja, Jofes. Mm. När jag skrev den fråga så är jag just nu på avsnitt 14. Jag kommer komma i fatt. I alla fall, hur länge har ni två gubbar hållit på med YouTube? Oj. Jag fes. Det här kan ju du... Du kan ju det här. Du firade ju 10 år. Nej. Med Martin Bum-kanalen? Nej. Nej. Jag firade 10 år med min fru. Jaha, inte det samma sak. Ja, men ja. Det är, ja, med min andra fru. Min första fru är ju... Ja. Mm. Nej, men YouTube-kanalen fyller 10 år i 30 juli i år. Okej. Okay. Så det är lite tag kvar. Och, men det är ju inte så länge som jag har hållit på med YouTube. För du har hållit på med YouTube längre än det. Ja, typ 2006 gjorde jag min första kanal på YouTube eller någonting. Så I've been here since the beginning almost. Ja. Mm. Och du då? Alltså jag vet inte om jag skulle kunna säga så här. Jag har varit YouTuber, så jag har aldrig varit YouTuber. Jag har bara gjort YouTube-videos lite sporadiskt på olika format och kanaler. Jag tror Gloten föddes någon gång 2014-15 där. Den kanalen. Sen har jag haft kanaler innan det också. Mm. Sen, men jag vet inte hur länge. Eller så här, sen mellanstadiet, början av högstadiet. Där. Ja, men du var ju med i de videos som jag gjorde på högstadiet. Liksom. Ja. Så 2009 var du väl ändå med då? Liksom. Ja. Men fan gick man i högstadiet?
Fan vet jag. 1902. Bra, tack. Nej, förlåt. Jag har aldrig blivit kallad så ung förut, tror jag. Ja. Ja. Men okej, okay, när får man kalla sig själv på YouTuber då? Antar att det är när... När man är skitkänd och bara... Nej, men jag tänker så här att det är när man bara bestämmer sig för nu ska jag göra YouTube, typ. Alltså inte även på hobbynivå, eller? Kan man kalla sig YouTuber då? Eller jo, bara men det tycker jag. Men jag tror nog att... alltså det måste finnas en viss dedication, att man aktivt håller på, inte så här jag gör en video som min familj ska titta på, utan liksom man liksom ändå försöker få en viss reach liksom. Man men have some effort behind it. Ja, okay. Man försöker nå ut till en publik, skulle jag säga. Ja, för jag tänkte dra en jämförelse här, men om är man fotbollsspelare, om man spelar knä och så bara, fast det är man ju. Så att liksom, man får väl säga att det är skillnad på att vara YouTuber och vara professionell YouTuber. Alltså professionell då innebär inkomst. Man lever på det liksom. Precis. Så ja, man vill YouTuber om man gör YouTube-videos, tänker jag. Ja. Man behöver inte definieras mer än så. Nej, men det jag menar är att kanske en person som använder YouTube för att lägga upp sin familjs semestervideo för den och sin familj kanske inte klassas som YouTuber. Nej. För den, det kanske är så här, man gör content för att försöka ta till en publik liksom. Ja. Det skulle jag säga är en YouTuber. Vare sig det är 5 som kollar eller 500 eller 5000. Glada nyheter till alla er där hemma som har en YouTube-kanal med 3 tittare och 75 dislikes. Hur det nu funkar. Maximum har nu benämnt er som YouTubers. Jag sa det, man måste typ vara en bra YouTuber, men du kan ju vara en YouTuber. Precis. Kan ni säga att ni är kollegor med Martin Bum? Ja. Snyggt. Vi kommer bara hinna 3 frågor om jag ska ställa följdfrågor på allt det. Nej, men det är bra. Det är mycket mer naturlal. Naturlal. Annars blir det awkward. Du kan scrolla lite sporadiskt om du vill. Nu går du upp från och ner. Ja, okej, ser du en intressant fråga, ta den. Det var inte meningen att du skulle behöva gå upp från och ner, men det bestämmer du. Okay, själv. Kontrollbehov. Jag hoppar in på den här. Men jag måste läsa, ni får babbla så länge. Ja, hej och välkomna igen. Jag vet inte, fan. Intermission här. Nej, men det är... Och då tar du kaffekoppen. Ja, nu får du prata, jag ska dricka kaffe. Fy fan. Det luktar unket här inne, bara så ni vet. Ja, det är jag som glömde duscha i morse. Duschar du igår kväll då, eller? Ja, gjorde jag. Nej. Jo. Nej. Jo. Det här är... Jag duschar faktiskt inte. Jag duschar igår mitt på dagen, gjorde jag faktiskt. Har du hittat någon fråga? Ja. Okej. Okay. Jajamän. Det är ganska långt. Hej Bumbibjörn och Glutengegga. Jag och min vän skulle gå till lunchen men skulle se vad det stod på matsedeln. Nu tappar jag bort mig på helt matsedeln. Här. På matsedeln, okej. Ja. Då en av våra lärare kom och vi började argumentera. Är tzatziki en sås eller en side dish? Jag och min vän tänkte att det var en sås, men han tänkte att det var en sås med tillbehör. Och då blir det en side dish, som till exempel coleslaw är grönsaker i sås men inte en sås. Vad tycker ni? Spännande fråga. Ja. Ja, det här, det, ni kan köra den här. Jag sa att det var matrelaterat. Ja, ja, tzatziki. Det är väl den där lilla ungen, va, som hoppar ner i poolen. Jag läser de böckerna. Böcker? Fanns det böcker om tzatziki? Va? Finns det filmer om tzatziki? Fan, gaggar ni om nu? Tzatziki-filmerna. Tzatziki, morsan och polisen. Ja, just det. Okay, det är väl böcker. Det är filmer. Det var böcker först, blev filmer, tror jag. Ja, men jag... Eller någonting, eller tvärtom. Nej. Jävla filmtittare. Ja, jag tänkte säga, jag försökte hitta på något annat ord för det. Det här med om tzatziki är en sås eller inte, det är en bra fråga. Äter du en tzatziki? Nej. Nej. Vet du vad det är för sås? Eller för tillbehör? Ja. Det är gurka och grejer. Det tog bumbins stans. Okej, jag kan säga. Så om jag ska göra en tzatziki. Jag har en gurka. Ja. Jag har turkisk yoghurt. Okay. Man river gurkan. Krämar ut allt vatten. I med gurkan, i tzatzikin. Splash! Gör du något innan du grejar gurkan? Jag klämmer lite på pungen. Sen så kör jag. Okay. Just det. Hyvlar pubis. Ja. Vad? Och sen så så lägger man i allting. Sen så tar man lite salt, lite peppar och vitlök och liten skvätt honung. Var det fel eller? Jag ser jag får kritiska blickar. Ja, nej, alltså jag, det enda jag tänker på med gurkan, att du gröper ur gurkan. Varför? Innan du river den. Aha, för att i mitten är ju bara vatten. Det är ingen idé att ha med. Du ska ju bara ha med liksom köttet och skalet typ. Det kan man ju göra. Ja, för annars blir det lätt att det blir blaskigt. Ja. Och krama ur är rätt, men du behöver inte krama ur lika mycket om du tar ut mitten. Men om det skulle vara en sås eller inte. Tips från kocken. Va?
Om det skulle vara en sås eller inte. Ja, det beror på om du tar ut mitten och gurkan eller inte. Gör du inte det så är det en sås. Då blir det blaskigt och blött. Men lyssna här. Nu säger du det är turkisk yoghurt här till exempel. Det, om man skulle ha någonting annat i den konsistensen till sin mat, skulle det vara en sås då? Vad använder du satsiking till? Tänk dig om de jämför till exempel med coleslaw. Det kan du ju ta på en gaffel och tugga på. Det kan du göra med satsiken med. Okay. Det beror på hur mycket gurka det är i. Alltså i princip så skulle man ju kunna säga att en satsiki och coleslaw är ju en likvärdig, ja. Alltså lika typ. Jag ska inte säga att det är likvärdigt på något sätt, men liksom så här, de är ju lika i sättet de är. Jag skulle försöka, jag är ju minst matkunnig av alla här inne, skulle jag säga. Det skulle vi med säga. Så hur jag skulle definiera en sås är att det är inte ett självständigt konsumeringsgrej på din tallrik, utan du har det. Du doppar någonting där i, okay, på något sätt. Så det är någon form av dipp liksom, är ju en sås. Ketchup är ju en sås. Jag trodde att du skulle säga att din definition av sås är att det måste vara bearnaise och finnas på pizza. Ja, men det är också en form av sås. Va? Bia, för att man lägger inte fram bia vid sidan och äter det här först och sen äter man bian. Och så, alltså så här, man kan inte äta det... Fan vad han pruttar nu. Varför just när vi är tre här inne och det är lite extra varmt med, ska du lägga något där för det här? Podden innan. Nej, men jag tror att jag skulle säga att det är en sås, men det kan också vara ett tillbehör. Best of both worlds. Ja. Jag skulle kunna... Vad fan? Ja, nej, jag tänker så här, det beror väl på hur det serveras. Hur du använder den, typ. Alltså så här, gör du något jävla grillat och sen har satsiken på tallriken och smackar ihop det med det. Då är det en sås. Då är det en sås. Men det kanske, då kanske det är en hybrid då. För att du kan ju inte... alltså en bearnaisesås är ju alltid en sås. Men då kan ju en satsiki vara både en sås och... Men hur definitionsbar är en side dish då? Det tänker jag är... Om man går ut och alltså så en side dish, är det typ morötter annars eller tacochips eller alltså om du skulle, ja precis, så om du skulle beställa tzatziki som en side dish, då kanske du skulle få tzatziki och bröd eller någonting. Alltså du skulle väl inte få tzatziki så att du kan sitta och äta det med sked. Nej. Men det skulle du ju kunna få med coleslaw. Skulle... Ja. Ja, alltså ja. Liksom pizza, det är mer som en sallad. Sallad är ju en side dish. Det är som såhär mimosa-sallad och sån vidrig skit. Jag skulle säga satsiki sås, jag tar den ställen istället. Det är en spännande fråga faktiskt. Jag låste min mobil bara. Men det måste vi tänka lite på. Jag var tvungen att tänka på hur jag har skrivit menyer till restaurangerna. Men det var såhär, det har hamnat under typ tillbehörskategori varje gång. Tillbehör, ja. Ja. Och det är ju lite såhär samlat. Ja, och tillbehör är ju ett samlingsnamn på typ pommes, sås. Ja, det är liksom allt som är side dishes liksom. Ja. Oh, nej, säger vi då att sås är också en side dish helt enkelt. Det är en hybriding tycker jag. Ja, men kul att få lite matfrågor så här när vi ändå har någon som är... Ja, det var lite bra tajmat. Timmy och jag, som vi har nämnt här, har jobbat som kock. Jo. Ja, och jag är just nu bara en heltidskuk. Så. Hela tiden. Nice. Överallt. Överallt. Nej. Mest i huvudet. Ja. Ja, nej men... Jag kan inte släppa det här med tzatziki alltså. Och att det finns böcker om tzatziki. Ja, jag har ju bara sett sådana här alltså. Jag har aldrig sett tzatziki i filmerna alltså. Jag har inte läst böckerna heller, men jag har sett här, böckerna. När man bara gick i skolan så var det tzatziki-böckerna. Det var som kalla kårar och allt annat där. Ja, just det. Men fan, har inte ni sett filmerna då? Nej. Sluta ställa frågor till Timmy, han kommer ju aldrig hitta någon fråga. Nej, förlåt, du har aldrig sett filmen. Jag hör inte vad ni säger. Nej, ändå, det är bra. Det är lugnt, kör på. Vandrande diagnosgenerator som jag satt i studion här. Kan vi inte ställa frågor till honom när han ställer frågor till oss? Då får vi ingen framgång. Diagnosgenerator. Nej, men det var sådana filmer som alla såg på min skola. Tzatziki och morsan det och polisen. Det var liksom innan min tid. Ja, det är sant. Det hade varit lite obehagligt om du kollade på de filmerna faktiskt. Obehagligt. Ska vi ta nästa fråga och hitta mat? Ja. Du sätter för mycket press på honom. Låt dem vara. Jag hittar mat. Ja, han hittar mat. Han letar bara efter matfrågor. Ja, det är bra. Okej. Okay. Maximilian skriver en fråga här. Från Maximilian. Vill ej vara anonym. Okay. Maximilian har en fråga. Är kokt eller stekt korv godare? Jag tycker kokt. Det beror på vilken korv. Bullens ska vara kokt. Ja, ja. All annan variant av korv, om det gäller falukorv eller liksom
korv med bröd. Alltså så här, det finns bara bullen som jag gillar i kokvariant. Mm. Eller såna långa, lite ihåliga korv som man köper på någon moj. Liksom. Nej, fy fan. Alltså jag tycker bullens är vidrigt. Nej. Ja, älskar bullens. Bullens är gott. Bullens är så pass gott att jag har druckit bullens badvattnet. Va? Är du dum? Ja, men vadå? Det gör ju du varje gång du äter korven. Ja, men det är 99% jag dricker vatten. Inte. Jag har usch och du såg jag visade det. Jag gjorde en video när jag drack det här Lifestraw-grejen. Ja, just det. Men alltså, jag håller helt med dig. Och undrar där såklart, kan man ens koka falukorv? Ja. Fy fan, vad äckligt. Ja. Råvidrigt. Fy fan. Ja, men stekt ska det vara. Men du borde ju för fan, någon borde ju för fan flå dig för att du gillar de här långa kokkorvarna som är typ så här beigebruna. Är det de du menar? Nej, vanlig kokkorv typ. Eller vad de heter. Men alltså, ja, men jag tänker om man går till någon på någon bortamatch i Vällingby och liksom köper någon kokkorv i den majen. Ja, men det är sådana man får då. Ja, då är det ju en sån. De är ju rätt goda. Nej, de är ju vidriga. Fast de är ju... Det är som Dennis för vuxna. Ja. Ja, men då, jo, men det kan vara gott. Liksom, gillar du Denniskorv? Bortamatchkorv. Jag har inte ätit Denniskorv på flera år. Jag gillar att köpa Skans grillkorv. Det är gott. Ser ut som en Denniskorv, älskar det. Men stekt korv annars. Fast helst grillad, skulle jag säga. Jag har inte mycket för korv alls. Airfryad korv eller i ugnen kan man köra korv också. Vänta, va? Ugna korv. Alltså, ugnen är inte har du en airfryer? Vi har en airfryer. Va? Mm. Och, det är inte Josef som har köpt den. Nej, okej. Okay, vi har fått den faktiskt. Ja. Bara används. Men alltså någonting som jag åt mycket när jag var mindre var ju ugnstekt falukorv. Det är jättegott. Då är det en hel falukorv i ugnen och så ost man och kan, senap i gapen. Ja, så man kan ha tomat också och så. Mm. Men det har jag inte gjort på senare tid. Det är sällan jag äter falukorv faktiskt. Det äter vi ganska ofta faktiskt. Men det är ganska mycket mat så där från när man var liten som man inte gör själv. Nej. Nej. Det är också så här mat som alltså, nu gör man ju så här kanske lite mer avancerad mat eller, men alltså så här, jag tänker att sen när man väl kanske om man vill så får barn då kanske man är lite mer så här okej, det blir falukorv och makaroner för att vi orkade inte ta upp den här laxen och förbereda den i 3 timmar innan vi ska äta liksom. Så jag tror att det kommer bli mer sån mat då som lite lättare. Ja, vi äter vi steker på en hel falukorv och har i en matlåda så kan man ta fram och välja vilket tillbehör man ska ha den dagen. Man gör upp mos eller pasta. Mm. Så det är riktigt mos? Nej, vi är pulvermos. Det är faktiskt, tycker jag, jättegott. Det är mitt värsta pulvermos. Det finns inget jag hatar mer än pulvermos. Olivia ber ju mig göra pulvermos för att jag gör bra pulvermos. Mm. Men hur gör man pulvermos? Pulvermos är ju liksom, du har det här pulvret och så kokar du upp vatten. Aha. Och så, inte mjölk. Smak, vet du. Så här, jag byter ut en del av vattnet till mjölk för att få lite godare. Oj. Så man kör en viss del vatten och sen mjölk i med mos och så blandar man och sen ska man även in godtycklig klick smör. Vad är det för mos och sen du har i det där mitt i processen? Det är pulvret alltså. Pulvermos. Ja. Någon annan random mos. Ja, förra veckans mos. Och sen när den har blivit fast så tar man lite mjölk för att smöra till den. Eller liksom lätta upp den och sen lite mera pulver på den. Så att en större del mjölk än vatten där i. Men då blir det gott mos faktiskt. Det med svartpeppar faktiskt, också. Det låter faktiskt jobbigare att göra pulvermos än att göra riktigt faktiskt. Potatismos. Ja, du bara, skala potatis, koka potatis. Måste inte i den ordningen. I den ordningen. Faktiskt. Och sen stå och ha sönder det där och sen, det blir svårare att få bra mos. Det tar längre tid. Jag tycker pulvermos är en sån här vattenkokare. Det går ju skitfort. Gör du pulvermos i vattenkokaren? Nej, men koka vattnet i vattenkokaren först såklart. Man säger vattenkokare med en elvisp på som man viker ner och kör. Nej, okej. Men jag vet ju att du uppskattar ju effektiv matlagning. Ja. Så att jag kan förstå det, men jag tror nog fan att det är mer effektivt att bara låta potatisen stå och koka. Och sen så bara, när den har kokat, alltså den kan ju nästan koka, alltså du kokar den ju för länge nästan, så den bara blir smul. Ja, fast inte för länge. Nej, då blir det bara lim och skit också. Ja. Ja, men jag gillar pulvermos helt enkelt. Ja, okay. Jag uppskattar inte. Vad var frågan ens? Korv? Ja. Grillkorv är den bästa. Ja, nu var det kokt eller stekt. Ja, men jag skiter väl i det. Jag vill ha grillkorv över en öppen eld och röken i mitt ansikte medan jag försöker grilla min korv. Ja, det är gott faktiskt. Mm. I bröd. Mm. Det gillar jag. Isterband är gott dock. Isterband. Jag brukade göra hos min farmor och farfar, vad heter de som, är det isterband som man äter på jul? Som är i typ fårtarmar eller någonting? Nej, det är inte isterband. Vad heter det där då? Eller va?
Menar du den här kokta korven? Ja, men som, den är typ grå. Fläskkorv typ. Fläskkorv. Ja. Det har jag stoppat korv. Och det är gott. Nej, det låter inte gott. Men man får inte äta skinnet. Det är för ju tarm. Ja. Fan vad vidrigt det låter när man pratar om det. Faktiskt. Korv är ju faktiskt en väldigt äcklig... Alltså, är inte det typ slaggprodukter bara egentligen? Alltså, det är ju restprodukter liksom, ja, som blir korv. Fan vad gott. Men speciellt alltså sådana korvar som typ falukorv och sånt där som bara är en liksom massa. Ja, men typ bullens korv, är det liksom... Innehåller är, är det korvens... Oj, nu var det ljud Anna. På. What the... Anna smsar mitt i, men jag hade... ljudet av förut. Bullens, är det korvvärldens Pringles? Inte riktigt chips, inte riktigt korv, men ändå jävligt gott. Ja, men det skulle jag nog kunna ställa mig bakom faktiskt. Jag kan ju också göra det. Och vet ni vad jag skulle kunna ställa mig bakom? Ja, vadå? Den här reklampausen. Pinkdonk. Och nu står jag framför den. Välkomna tillbaka. Hoppas att ni njöt av den reklamen om ni fick någon. Det var några som sa att de inte fick reklam. Så det gillar jag inte. Stå av adblock för fan. Så här kommer ett annat reklamsegment från mig. Lyssna gärna på min nya låt på Spotify. Här i Sons of the Forest. Så ni, då fick ni lite reklam ändå så ni inte behöver ledsna. Yeah. Nice. Bra. Ska vi försöka gå förbi korven här då? Ja. Jag älskar korv. Kände jag nu. Fan vad sugen jag blev på typ så här falukorv och stuva makaroner. Har du någon fråga? Ja, med mat. Nej, jag bara gillar smeknamnen som står på er här. Ja, han har skrivit att han vill vara anonym, så den här kommer från Liam. Hej MacBook och Google. Jag undrar bara varför Martin Bum är sämst på Fortnite. Vad var det som fick Bumby att göra sämst på Fortnite? Ja, alltså, det var att du var sämst på Fortnite. Ja. Så, liksom. Det var det. Ja. Nej, alltså... Jag har dragit den här storyn några gånger, men jag hade ju haft Katy Perrys Firework på hjärnan i typ 3 år. Mm. Och sen så när jag började spela Fortnite och sen märkte att jag inte var superbra på det. Och så bara, ja, vi hade precis lärt känna Hult, och, eller jag hade precis lärt känna Hult och visste att han höll på musik. Och sen så, jag minns att jag stod i duschen och så bara, jag är sämst på Fortnite. Ja, det skulle kunna bli någonting. Duschade klart. Det här var faktiskt mitt på dagen, konstigt nog. Jag brukar inte duscha mitt på dagen. Och satte mig vid datorn och bara skriver, tar texten och så bara, jag är sen på Fortnite. Och sen så, men allt det här passar. Det här blev en hel text helt plötsligt. Och sen så skrev jag till Hult, kan du göra en låt? Ja. 2 timmar senare så hade han gjort instrumentala. Jag spelade in. Och sen var det klart. Easy game. Kul. Men så jävla dålig på Fortnite var jag inte. Nästa fråga. Fan. Det var ungefär som du är i. Ja, hej måttbandet och gurgelburken. Gurgelburken, fan vad äckligt. Fast att ha en gurgelburk hemma. Alltså, stämmer ju ändå rätt bra på Josef. Är en gurgelburk. Ja, men jag tänker så här att du har så här munskölj, men istället för att spotta det i vasken så spottar du i en gurgelburk. Ja, tar du samma varje gång. Så sparar man det. Gurgelburken. Så det är gurgelvattnet när du ska gå och lägga dig sen. Sorry. Och sen så är du lite förkyld också. Jag tänker bara när du inte kan rapa, det är gurgelburken. Jag fick lite kvällningar på riktigt. Det var nästan kaskadspö. På min fotölj, alltså. Nej, men när du inte kan rapa och göra det där skrikljudet, det är gurgelburken, tänker jag. Det, där har vi. Ja, det är gurgelburken. Det var bra sagt. Gurgelen. Ja, vad sa du? Ja, han heter Henry. Tjena, Henry. Och min fråga är, känner ni någonsin att det är en nackdel att vara så välkända som ni i vissa kretsar är? What? Ja. En nackdel? Ja, det är okej att klaga så mycket ni vill. Jag kan svara på den frågan. Jag tycker att det är en nackdel för mig ibland. När det kommer till att jobba i skolan med elever som många är i din målgrupp. Så då, när min tanke är ju alltid när jag börjar jobba i en ny klass. Att man vill ju snabbt sätta alltså sina ramar, om man säger. För vad jag har för förväntningar, hur jag är som person, vilken form av ledarstil jag har. Och den är ju bra om man kan skapa från grund i klassrummet. Det är rätt så svårt när man kommer in och liksom 3-4 stycken små unga grabbar känner direkt igen mig som han, den där roliga i Martin Bums YouTube-videos. Då är jag är ju absolut inte samma person i klassrummet som jag är i en YouTube-video. Auktoriteten försvinner ju lite där. Lite så. Ja. Så det blir svårt på det sättet att liksom... jag är Josef här, läraren, inte gloten, Mattemums roliga kompis. Så där är ju en nackdel. Roliga. Så där kan det bli en nackdel för min del att vara känd från ett annat forum innan.
Men annars så, jag har ju fått träna väldigt mycket på att vara den personen. Mm. Och liksom så här, snabbt sätta förväntningar att jag, vissa kanske känner igen mig, jag, det säger så. Mm. Men vi kan gärna prata om sånt, men det gör vi på raster eller utanför klassrummet. Här inne så är jag er lärare. Ja, liksom. Jävligt tydligt. Mm. Bra. Mm. Det finns inte jättemånga nackdelar, skulle jag säga. Alltså, det finns inte så många fördelar heller. Men alltså, en nackdel som är ju såklart så här att ja, folk försöker ta reda på när man ska vara på ställen, var du ska vara och sen bara vara där. Det funkar där, inte liksom. Ens när du outar i podden att nej, jag ska jag vara i Skåne. Ja, det var ganska vagt i Skåne i och för sig. Jag kanske sa Malmö, men det är också ganska vagt. Nej, men också eller så här, ta reda på var man bor eller har bott. Mm. Det har ju hänt i tidigare ställen som jag har bott på att jag har fått brev. Och inte så här, då kan man ju tänka, det är säkert någon 12-åring som har djupdykt i Google eller vad fan det är. Men det är oftast typ så här föräldrar som bara hej, vi undrar om du kan signera det här och skicka tillbaka. Jag bara varför skickar du det här till mig? Oh. Men jag har hört mer skräckexempel om folk som alltså dels yngre men också föräldrar med barn som har kommit och knackat på hos folk. Ja. Alltså det är så här, obehagligt. Hej, vi tänkte bara om du hade tid att ta en bild. Ja. Mm. This is my private space. Ja, precis, kom inte hit liksom. Nej, och det har jag sagt tidigare. Om någon kommer och knackar på min dörr bara för att de vet att jag bor där eller så. Mm. I'm gonna call the cops, man. Yeah. I'm sorry. This is my private space. Mm. Men om du ser mig på stan. Hej, hej. Kul. Ja, vi tar en bild. Absolut. Men så fort du går innanför min tröskel. Hoppask! Då får du stryk. Vilket också är något skrev på CV kanske. Mm. Nej, men, ja, men det där tycker jag är läskigt. Alltså, jag har fått folk som har ringt till min morsa. Alltså, så här. Mm. Så det blir lite för... Så det är läskigt. Att det finns ju folk som gärna tar reda på för mycket om publika figurer. Inte så kul när de ringer. Alltså, det är ju till och med jag märkt att jag behövt blocka nummer som man får tag på mitt privata telefonnummer. Liksom. Ja, alltså, och jag streamar en gång per år. Ja, alltså det är snarare okej. Jag tänker specifikt på en händelse när jag var och hälsade på mina föräldrar en gång och det var någon som såg att jag hoppade in i deras bil, skrev upp registreringsnumret och cyklade runt hela stan för att så här, jag gick in på min YouTube och skrev såhär bara jag såg Matti med hoppa in i den här bilen och jag är här och jag letar efter den, cyklade runt och liksom såhär. Men det löste sig på ett sätt sen, jag behöver inte gå in i detalj på det, men det tyckte jag var obehagligt så här. Cyklar runt och letar efter. Ja, men det kommer jag ihåg faktiskt. Och jag känner man sig lite förföljd. Jag känner ju en som vars grabb är i den åldern där det här cirkulerade då. Matimum i sin town i den här bilen. Och liksom fick ju höra lite grann från honom hur han hade tagit det med sin son då. Så att liksom så här vart så här, fast nu är ju han här som en privatperson. Han fick ju sin son och inte hänga med ut på den här häxjakten. Mm. Så jag fick ju höra lite från den sidan också. Så, ja. Bra hanterat av den föräldern. Mm. Ja, väldigt bra. Det finns nackdelar. Ja. Och jag försöker komma på en fördel. Men det är inte så att jag kan ringa till en restaurang bara, ni är fullbokat. Har du hört sämst på Fortnite eller? Nej, det är inte några sådana fördelar. Fast sen, fördelar är väl att man kanske så här, får åka på roliga events. Man blir kanske inbjuden på saker och sånt. Det skulle jag inte ha fått om jag inte var så jävla känd. Wow. Ja, spännande. Ska vi gå vidare med livet? Har du hittat någon ifrån? Du är så jävla förberedd. Jag är så jävla förberedd, vet du. Det är bra, Timmy. Jag kom på en till nackdel. Det var en unge som kom fram och frågade om jag var gloten en gång. Jag har aldrig tagit det som så förolämpning. Alltså. Ledsen är wow. Det var inte alls. Nej, det var lågt. Ja, det var det faktiskt. Nej, fult faktiskt. Ja. Vad har du för fråga? Jävlar, det var fyra frågor i en här. Vad är det för fan en fråga till mig? Tjenare Gumbi och Stoffen. Idag har jag några frågor. Det lät också lite äckligt med Gumbi. Jag vet inte varför. Vad tror ni hade gjort om YouTube inte gick som det gick? Jag tror att jag hade ju varit där jag är. Jag tror inte att min situation har förändrats så mycket. Nej. För att YouTube för min del gick ju som det gick. Alltså jag tog ju aldrig fart och jag har inte kunnat jobba med det liksom med streaming eller så här. Så kanske var så att synkade inte hade funnits. Vem vet? Mm, mm. Att vi inte hade haft en plattform att starta det på. Vi gör ju bara det här för att tjäna pengar och bli kända. Ja.
Men för din del vet jag inte, det får ju du svara på. Är det liksom om YouTube inte fanns eller om YouTube inte gick som det gick för mig? Ja, jag tänker nog att ja, men tänk om du inte fick den liksom, när du kände så här, nu kan jag ta, nu ska jag ta det här vidare liksom. Då hade jag nog försökt på något sätt säkert att näsla mig in i spel, alltså inte vad heter det? Inte bett spelbranschen, men alltså så här tv-spelsbranschen på något sätt. Kanske community manager eller något sånt, försöka ta mig in där på något sätt. Kanske inte hade gått, och då kanske jag hade slutat med att jag hade gått tillbaka som säljare i någon butik eller någonting. Ja. Jo, det hade säkert gått bra där med. Mm. Men jag hade nog alltid ändå gjort YouTube vid sidan av. Mm. Men hur var resan där när du gick över till YouTube heltid? Var det då du plugga? Ja. Och sen hoppa av för att fortsätta med YouTube typ? Ja, alltså det... Jag har pluggat två gånger efter gymnasiet. Först var det i Malmö, så pluggade jag högskoleingenjör i byggnadsteknik i två månader tills jag insåg att det var det värsta jag har varit med om. Så jag hoppade av och började istället på mitt drömjobb som telefonförsäljare med 50 kronor i timmen. Sen har jag flyttat fram och tillbaka, jobbat i Norge och bla bla bla. Sen i alla fall, när Anna flyttade till Göteborg för att hon skulle plugga där, då ville ju jag också hänga med dit. Mm. Och... då så hade det börjat rulla lite på YouTube, alltså inte så att jag skulle kunna leva på det, men jag kände så här att okej, om jag ändå fokuserar här nu så kanske jag kan komma upp till någon form av svältminimilön på det här, men det är jag inte redo för det än. Så då började jag plugga företagsekonomi, för jag tänkte att det make ju sense, för någon gång kanske man måste göra ett företag och veta hur det funkar. Och då tog jag det på distans i Göteborg så att jag kunde vara där med Anna, och sen pluggade jag där. Första kursen, väldigt bra, väldigt lätt, väldigt kul. Andra kursen var det värsta jag någonsin varit med om. Alltså det var så här, och det var ju online, så alla skrev in på forumet så här, bara, jag har aldrig varit med om en så här dålig kurs, jag fattar ingenting, vi får inte tillräckligt med material, inga tydliga saker om vad vi ska kunna eller så. Vi hade nog samma lärare i den utbildningen. Ja. Så då hoppade jag av, för att då var det också så här, ja nej, det är nu eller aldrig om jag ska satsa på det här på YouTube. Ja. Och då tror jag det var november 2017 så startade jag en enskild firma, och sen så hade jag, kände jag till YouTube så jag kunde dela, alltså betala min del av hyran plus lite mat. Mm. Mm. Och inga andra pengar över. Nej. Ingen pengar till att spara, inga pengar till pension, ingenting sånt. Så. Men om man säger den tidpunkten där du hoppar av, om du inte hade haft YouTube där, hade du fortsatt med företagsekonomin eller hade du liksom hoppat av i alla fall och gjort något annat? Den är svår. Då hade jag nog, jag hade nog försökt ta mig igenom den kursen ändå, sett hur det hade gått. Och så får man ju se efter det. Men hade det inte gått, då hade jag nog hoppat av och försökt få ett jobb i Göteborg, tror jag. Så tror jag att det hade gått. Och sen så hade man haft det på sidan av. Och resten är svensk poddhistoria. Ja, precis. Det var första frågan om fyra. Ja, just det. Vilka har varit era största inspirationer? Typ musik, YouTube etc. Har ni några stora? Eller just nu kan vi ta istället. Kanske. Min största inspiration just nu? Nej, det var dåligt. Ta tillbaka den. Största någonsin. Det är jättesvårt, för man har haft många inspirationer stundtals, periodvis i livet. Men har ni inte haft någon genomgående så? Liksom? Alltid? Jag vet inte, alltså. Det är jättesvårt att svara på. Det är svårt att, alltså, man blir inspirerad av mycket. Liksom många, alltså man kan vara inspirerad av att någon man träffar bara en kort tid som man tycker gör någonting bra. Och liksom. Så det är jättesvårt att bara sätta en. Jag skulle nog säga att jag alltid ser upp till och hämtar inspiration från musikern Glenn Hanser, den är min favorit, irländare. Superbra, och liksom han... någon som jag känner att jag är vilsen i mitt eget musikskrivande, så att lyssna på Glenn Hanser i en månad och liksom känner att ja, jag vet inte. Okay. Men det är svårt att säga faktiskt någon rak inspirationskälla. Jag har haft många. Och liksom, men där känner jag samma, just fast med YouTube då. Där har det gått i perioder. Alltså, det kan man ju bara kolla på min kanal, så ser man ganska tydligt att de allra första videorna jag gjorde var inspirerat av C-Nanners. Och det är inget som spelade Prop-Hunt. Det är lite samma uppbyggnad på de videorna. Sen när vi började spela GTA, då var det Vanos Gaming. Det var exakt samma video, så vi nästan kopierat rakt av. Och sen efter det så har man, till slut så hittar man ju något eget där. Man plockar lite från olika och sen så blir man sin egen. Och sen har jag inte haft någon
alltså riktig inspiration sen Nej. Dess typ. Nej. Utan jag har inte försökt inspirera mig själv. Jag vet inte. Men det blir lite mer att så här plocka idéer från här och var kanske. Ja, och sen så hittar, ja precis, man ser någon som gör något kul och så kanske man, alltså nu är det ju mer så här, jag kollar på en YouTuber och så kanske jag kollar på den en månad, sen går jag vidare till nästa liksom. Ja. Mm. Men så får ni fan inte göra med mig. Nej, nej, nej. Nej. Helvete. Nej. Helvete. Ja, du. Vad har du för nästa? Det var fyra frågor. Var det två bra och två dåliga eller? Jag vet inte. Okej. Okej, ni vet att jag älskar metal nu. Jaha. Vet vi? Ja. Nej, tydligen. Ja, det kanske är någon som har skrivit det tidigare. Ja, okej. Man gillar metal. Ja. Hen gillar metal. Var det en fråga? Nej. Mm. Ja, låt mig läsa klart. Ni vet att jag gillar metal nu. Vad är ert favoritmetalband, eran favoritgenre och eran favoritmetalsångare, Growler? Oj. Ja, det är ju några kliv. Ska du fundera, eller du vet kanske? Ska jag upprepa frågorna här? Ja, för det var ju 17 igen. Ja, men jag kände, jag hängde dem här på dem. Mm. Det är svårt att säga rakt för min del, men jag kommer att svara rakt ändå, även fast jag har flera valmöjligheter på varje kategori här. Mitt favoritmetalband, Monument. Ja, det vet jag. Så enkelt är det. Det var inte så svårt. Tight andra plats kan ju vara då Periphery kanske. genre som jag tycker om väldigt mycket. Vad var nästa? metal-sångare. Alltså genre och sångare. Ja, genre är svårt. Jag har ingen speciell favoritgenre. Gent. Ja, men gent gillar jag, men jag gillar också metalcore. Jag gillar death metal. Och så där har jag inget svar. Jag gillar alla möjliga metal-genre och även alla andra existerande genre nästan i stort förutom dubstep. Och min favorit metal-sångare. Det är nog vad heter det i efternamn, men Spencer i Periphery. Alltså jag måste nog säga att jag är så jävla dålig på att komma ihåg vad folk heter, och jag är inte så här att jag bara det här är det bästa bandet, utan jag tar mycket från olika liksom. Så jag har nog faktiskt, alltså jag tycker ju om In Flames, men jag skulle inte säga att han är en, alltså han growlar ju inte så mycket nu väl. Det är mest chans. Fast jag lyssnar på Inflames nya skiva faktiskt. Ja. Det är mycket tungt. Ja, men då, alltså, jag gillar ju hans röst, verkligen. Så Inflames gillar jag. Men fan, jag gillar ju Parkway Drive också. Det gamla, inte det nya. Mm. Deep Blue-eran där. Ja. Ja. Mm. Karma och alla jävla Deliver. Ja. Har du koll på Va? Vilket band jag skulle välja? Jag vet vilket band du skulle välja. Vet du det? Knappt så Spice Girls. Det är ju de var fan, jag kommer inte ihåg vad de heter. Inte fucking hardcore superstars, vad heter de inte, men det hela. Nej. Nej, men det är ju något band som heter typ genren i sitt namn också. Eller vad heter de där jävla Saturn Uranus planetbandet? Fan. Va? Vad fan heter de? Jag vet ju vilka. Säg det bara. Vilka är det? Säg. Jag vill veta vad han, men fuck, vad heter de? Breakdown of Sanity. Ja, Breakdown. Precis, bandet som har... Vad är det för jävla planet? Nej, som har genren i namnet. Jaha, Breakdown. Men det är bra. Breakdown är inte en genre, det är ju... Vad är deras... Fan, jag känner igen det så mycket. Vi har ju spelat sönder deras When Silence Breaks, den låten. Det känner jag också igen. Ja, fan. Vi tar det sen. Det är bra. Lyssna på den. Den är väldigt bra. Mm. Och sen sista frågan av samma person, eller? Eller var det sista? Ja. Nej, det var en till. Ja, vi skiter i det där. Ja, det var en fråga om spel. Tre utav fyra frågor var fick bra. Fick du ändå in. Det är, ändå, det är nästan lite fusk att skriva flera frågor. Ja, lite så. Ta bort chansen från andra att få ställa frågor. Tycker jag. Men alltså, det, som sagt, jag plockar ju bara små delar av andra band hela tiden, alltså, när man lyssnar. Jag lyssnar sällan liksom rakt igenom. Mm. Förutom In Flames, det brukar jag lyssna om. Om man ska lyssna på en platta hela vägen igenom, då är det The Amanuensis med Monument, ska jag säga. Alltså jag är inte så här med musik. Jag vet inte vad mina favoritlåtar heter. Jag vet inte vad banden heter. Nej. Jag bara lyssnar på dem. Det är också så här, bara, jag är inte alls bra på vad folk heter i band. Nej. Så bara, vad heter den som sjunger i det här bandet? Jag bara, jag vet inte ens vilket band det är. Jag känner igen låten. Jag tycker låten är bra, men jag vet inte ens vad låten heter liksom. Ja, nej. Jag tycker inte det är så viktigt att kunna vad folk heter. Jag vill bara lyssna på musiken som de har gjort som är bra. Men hur gör ni med musik nu när ni lyssnar? Har ni er specifika spellista ni lyssnar på? Eller hoppar ni in på ett band, ett album? Eller lyssnar ni på en låt om och om igen?
lite olika. Ja, men för det mesta nu så lyssnar jag på andra folks spellistor för att hitta lite ny musik som jag då lägger in i min spellista. Jag lyssnar antingen på en spellista baserad på vilken genre jag är sugen på. Om det är pirat shanty musik eller ifall det är mina metalistor eller ifall mina övrigt listor som allt annat som inte är skrikmusik. Mm. Där varierar jag. Eller så går jag in på att lyssna på ett band, bara lyssna på Monuments, lyssna på Avenged Sevenfold eller lyssna på Lawrence eller Moron Police, alla bra exempel på mycket bra musik, Ripe. Ibland så får jag fram att nu vill jag ha lite ny musik och då tar jag ofta de här Spotify-genererade för dig spellisterna. För att Spotify känner mig ganska väl när det gäller vilken musik den tror jag kommer gilla. Så ja, men de har en bra algoritm, har de. Alltså, så här, låtradio är skitbra också om man tar en specifik låt, bara, jag gillar den här. Har inte de också typ utvecklat så här AI-DJ eller? Jag såg någonting om det. Så här, som, alltså, någon som typ så här, mixar låtarna så att de ska gå ihop bättre eller någonting. Det finns någon Spotify AI-DJ. Jag har inte gått in i detalj på det, men... Ingen aning. Som, det är väl något liknande. För er som inte vet förresten så har Spotify en inbyggd equalizer som är väldigt bra att använda. Jaha. Om du sitter vid datorn. Tror inte det finns i telefon. Vet inte. Ja. Det är en dansk jävla som har skrivit en bibel här. Oj, oj, oj. Vem är dansk? Osk. Jaha. Osk. Hej, Offe, som har utsikruskruskt. Okej. Okay. Energi in i timmen. Oj, han är arg också. Oj. Jag skickade ett mejl till er för snart 3 månader sedan som fortfarande inte blivit läst. Jag jobbar på det. Okej. Okay. Så nu har jag 2 frågor istället för 1. Läser ni alla mejl ni får eller försvinner flera mejl bland alla triljarder mejl ni får per dag? Får du svara på, Matte? Alla mejl försvinner ganska snabbt från alla sponsordeals vi får. Liksom. Ja, just det. Så då begravs de. Tyvärr, det är ju så. Alltså, alla vill ha oss och då är det svårt ibland att tränga igenom. Mm. Men alltså, jag har sett nu, det kanske hade kommit 40-50 frågor eller någonting. Men vi har 93 olästa mejl. Mm. Så att det ligger mejl långt ner som vi kanske får ta någon gång. När vi var det som läste förra gången? Macke. Ta det med honom. Ja, det är Mackes fel. Nu är min andra fråga som handlar om Sagan om ringen. Bröt han faktiskt tån när han sparkade på hjälmen? Den där Aragorn. Där jag skulle vilja höra Josefs take. Ja, det är klart. Misstänkte det. Ringen är ju försvunnen i 2500 år. Mm. Hade du koll på det? Ja. Nej. Är det 2500 år? Exakta årtalen hade jag inte koll på. Men... Sen hittar Gollum den och har den i... sin grotta. 500 år. Sen tar Bilbo den från Gollum i... grottan. Men 80 år eller något. 60 år. 60 år. Jag vet inte om han har rätt heller, jag bara antar det. Ja. Men när Frodo får ringen av Bilbo så tar det inte lång tid innan Bilbo åldras väldigt fort. Mm. Hur kan inte Gollum då åldrats lika fort och förmodligen dö av ålder om man nu tar bort ringen över 60 år? Han hade väl gått över en gräns, va? Jag tror de säger det i filmerna eller i böckerna. Han är ju inte en hob längre och det var han inte när han hittade ringen i början, utan han var ju bara ett kreatur som var väldigt lik en hob, en typ utav, men det här var ju länge, länge sedan. Och han hade den ju så länge i sin ägo att liksom förmodligen hade Bilbo också kommit dit så småningom. Man börjar ju se lite tendenser i Bilbo i både böckerna och filmerna att han har väldigt svårt att skilja sig från den här ringen, och när man ser att han ser ringen igen när Frodo kommer till Rivendell där och sen han tar av sig... Han ser så äcklig ut när han vänder sig om och blir det liksom, ringen har ju satt sin prägel på honom väldigt, väldigt hårt, va? Men jag tror att Gollum har blivit någonting annat. Ja, men det säger de väl också i filmen, tror jag. 500 år, ja, men han är ju inte en hob längre. Nej. Han är ju gått... Alltså ringen har ju tagit över totalt. Liksom. Ja, ringen gav ju honom ringen förändrade ju honom hur han är i grunden. Så det hann den inte riktigt göra med Bilbo. Hade väl inte, den ville väl inte göra det med Bilbo heller. Ringen har ju en egen vilja, såklart. Mm-hmm. Och att Bilbo hade ringen på en plats var ju väldigt bekvämt för den här ringen. Mm. Ringen hade inte föreställt sig liksom att det ska bli så här, så att den låg ju gömd och ville hålla sig gömd tills dess att Sauron var redo att komma efter den. Och det är då Sagan om ringen-filmerna tar fart och Frodo får ta upp. Tack för spoilers. Ha! Nej, men jag filmer från 2001. När jag läste böckerna när jag läste böckerna också, så det är ju mycket lång tid som
Alltså när Gollum följer efter Sam och Frodo, som han inte ens äter någonting för att han typ inte behöver äta någonting, och de pratar om det liksom, så här, bara, han har inte ätit på flera veckor men han verkar inte ha sämre energi för det liksom, så han är något annat och har tagit, det har gått så pass långt att det har gått över den tröskeln att han kan dö naturligt liksom. Jag har inte läst böckerna än, men jag vet ju i filmen så är det ju någonting de säger så här, han var en gång eller en gång var han men intressant fråga, Oskurut. Verkligen. Han skrev också podd TFT. Ja, tack. Skitbra fråga. Jävlar vad du kan. Woo. Duktig du är. Har du ratat podden 5 stjärnor än? Annars får du göra det. Har du gjort det ens? Ja, det har jag. Det har jag gjort också faktiskt. Mm. Bra. 5 stjärnor eller en? Vi har över 2000 röster på Spotify. Så in och lägg i röst också med 5 stjärnor. Har vi över 2000? Ja, och det är 5 stjärnor står det nu. Nej. Avrundad förmodligen upp, det såg jag. Din telefon är ju i hans hand. Kolla, jag måste ha bevis på det här. Ja, men det är bevis, jag tittar på jag det i morse faktiskt. Men Timmy kan ju göra sig redo med att sätta fram. Jag tror han är redo, det var en jävligt lång fråga. Va? 5,0 stjärnor, 2K röster. Vad i helvete, tack så jävla fett mycket. Alltså 2000 som har ratat en 5 stjärnor. Eller 4,9 kanske. Men vi har 5 stjärnor på Spotify. Wow! Kan man köpa ratings? Säg inget högt. <Nej. laughs> Klipp, hubbe, klipp. Oj, det här är ju spännande. Det här vill jag faktiskt veta. Om ni och er kompisgrupp var de enda människorna kvar på jorden, vad skulle ni ha hittat på? Dels hade jag börjat med att slicka Josef typ härifrån. Nej, det får jag inte göra. Han vet att han tycker att det är det värsta stället man kan slicka honom på. Eller slicka eller peta alltså, eller göra någonting. Du sa slicka. Hur kom du fram till det? Jag har ju gärna mina armar in till mig. För att jag vill inte hålla det här området exposed. Det har ju ingen färg här av en anledning. På mina studier. Vi pratade om det förra avsnittet. Jag har hört, lyssnat. Så vad skulle vi göra ifall det var bara vi kvar? Men nu vill jag veta hur du kom fram till det här. Att det här, det bara är det. Ja, det bara är så. Ja, jag vet inte. Det är bara en känsla man har liksom. Ja. Men är det värsta stället man kan peta dig på? Värsta stället, jag vet inte, jag tycker det är obehagligt bara. Ja, men, det är mina revben. Men alltså, har du något annat sånt ställe? Ja, revbenen. Ja, eller i arslet. Ja, men jag tänkte så här, alla i gänget har ju börjat sitta lite så här med armarna för att jag alltid petade folk i revbenen. Jag kan ju inte låta bli. Nej, jag är ju sån försvars... Jag kan inte sitta bredvid Timmy så här. Mogge Bredslang har ju samma sak. Ja. Det är så här, svårt jag rör mig, jag ska ta något så blir det så här att han rycker för att jag men det är det kan jag förstå. Det kan du tar så jävla hårt. Det får vara lite mer. Men känns det ju inte. Men man vill inte ta på mig, det kan man göra så här liksom så här för en... Och så sträcker han sig så. Whiplash och allt. Usch. Men ingen reaktion när jag liksom tar handen mellan benen på dig. Ja, men det är ju mysigt. Ja. Det tycker jag. Ja, reaktion blir det ju. Ja, men inte reaktion. Reaktion. Ja, precis. Ja, men det var absolut inte frågan. Nej, just det. vad vi skulle göra. Så. Ja, efter att vi hade liksom kramats och pussats klart så hade vi väl fortsatt lite till. Vi hade väl först hållit in oss liksom. Jag och Timmy hade hamnat in oss. Ifall vi var de enda kvar antar jag, vi hade flyttat så vi bodde på samma ställe, hade tillgång till, tänker jag. Det är dumt att bo så utspritt ifall vi är de sista kvar liksom. Och var det bäst att bo då? Jag vet inte. Ett litet husområde med tillgång till litet vatten. Husområde? Jag vet inte fan. Vi hade flyttat, liksom. Räknat ut liksom så här. Det beror väl på varför vi är själva också, tänker jag. Ja, men tänk om det bara skulle... Okej, jag tänker så här. Alla andra försvinner. Ja. Okej. Okay. Vad gör vi? Vi måste ju, då tänker jag direkt etablera någon form av vattenkälla. Ja. Någon form av matkälla. Ja. Och sen så går vi ner i våran källare tillsammans. Ja, precis. Och så bedriver vi människans återskapelse kanske. Får vi sitta och räkna ut här vilka barn som ska bli med vilka så att det inte råkar bli någon form av framtida incestsamhälle. Ja, jag tänkte att kompisgänget att det bara var grabbarna kvar. Ja, de stod väl där? Jaha, bara... Då... En kompisgrupp står det bara. Ja, kompisgrupp. Ja, men då tänker jag att då är ju partners inkluderade också. Ja, så... Men nu var det ju äckligt. Ja, nu är bara grabbarna. Jag tänker på vår framtiden och vår art. Ja, låt den dö. Det är det första Josef kommer säga om det skulle hända. Jag tänker på framtiden av våran art. Så tar vi kläderna här nu. Ja, men inte alla. Nej, du får väl sköta ditt med din fru, tänker jag. Behöver inte beblanda mig det. Nej. Det är bara er offspring får beblanda sig med min offspring. Så du menar att våra barn skulle behöva vara med dina barn? Ja, precis.
Fy fan. Mm, vi skulle alla bli liksom injökad släkt så småningom. Då, ja, då flyttar jag till ett annat land själv. Ja. Jag taggar det första jag gör. Ja. Dra till Hawaii. Ja, nej. Det... Nej, det, nej. Det blev genast äckligt. Ja, det blev det. Det jag brukar vara bäst på att bidra med sådana. Ja. Nej, jag tror faktiskt det som hade hänt är att vi skulle försöka liksom organisera upp allting. Mm. Ja, det skulle aldrig gå. Vi skulle aldrig bli klara för att den här gruppen kan inte. Så vi skulle... Kan vi ses och hämta vatten på torsdag? Mm. Jag kan tyvärr inte. Speciellt om försöka... vi ska ha en gruppchatt, då blir det liksom per brev duva kanske. Ja, just det. Ja, och duvorna kommer krocka varandra, det kommer bli kaos, det kommer inte gå. Det är därför jag menar att vi flyttar så vi bor nära varandra allihopa, så får vi ha någon form av trådtelefon typ. Ja. Ja, precis. Mm, ja. Mm. Eller bara så vi ses varje morgon och så pratar vi runt elden. Och så. Nej, då vill inte jag vara med om det ska vara varje. Jag kan tyvärr inte. Jag ska repopulata jorden idag så att jag kan inte. Mm. Varje dag? Varje dag. Ja, okej, en gång i veckan. Ja, max. Max. Okej, jag tror vi har tid för en sista frågus. Det är typ 300 mejl kvar här. Jag vet, men vi kommer igenom när någon annan. Om vi svarar här snabbt så kan vi ta två frågor. Oh! Så måste det här ser läskigt ut. Ta något som ser läskigt ut. Nej, kanske, jag tar bort den här. Var det en bild på Josef eller? Ja. Åh, hjälp. Det vill man inte se. Mm. Ah! Eller en bild på någon som rör det här på Josef. Nej, låt mig vara. Men jag ska inte hålla på med det. Jo, ska jag. Jag fick prestationsångest här. Ja, det händer oss alla. Händer även den bästa. Det är mycket caps här, jag hoppar över dem. De är jobbiga. Ja, de försöker liksom få uppmärksamheten med kapsyl. Det var bra sagt. Varför heter det caps lock? För, jag vet väl inte. Det kändes som att du visste. Versallås. Heter det på svenska? Lika bättre. Capital letters är det ju. Men ja, det är versaler. Ja, men vad är då caps? Capital, det är ju förkortning på capital letters förmodligen. Men varför är det ett S då? Borde det inte vara cap? Letters. Capitals. Man använder ju inte bara första bokstaven. Men bokstaven. Då borde det vara CPLS tycker jag. Capitals. Kapels. Kapels lock. Ja, låter inte lika bra. Kapels lock. Nej. Nej, jag tror det bara lås till capitals liksom. Aha. Capitals locked. Okej, men vad står CTRL för då? Kontroll. Ja. Och vad står ALT för då? Alternative. Okej, okay, det visste inte jag. Vad står shift för då? Ändra. Ja. Oh. Ja. Hade du någon eller? Nej. Hur går Nej. Det för dig, Timmy? Det kanske inte ens blir en till fråga. Okej, det här... Okej. Tycker ni att man ska följa hans drömmar? Och sen en fråga specifikt till Josef, precis efter där. Hur ungefär lång tid tar det att bli en lärare? Kör den första. Hur lång tid tar det att bli en lärare? Det beror på vilken lärare ska bli. Gymnasieämneslärare tar väl 4,5 år om du ska då läsa till det och få den lärarlegitimationen. Förskollärare 3,5 år? Ja, precis. Och låg- eller mellanstadielärare. Samt, tror jag, ämneslärare på högstadiet är 4 år. Det kan vara så att ämneslärare på högstadiet är 1,5 år till också. Mm. Men 4 år i utbildningsväg. Och din var? 4 år. Mm. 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 Så ungefär så. En utbildning som kommer göra sitt absolut bästa för att du inte kommer vilja jobba med det. Är det där som kommer vara din recension på utbildningen sen liksom? Ja, men vet jag tänkte på det. Vi fick ju en fråga för några veckor sedan. där någon frågade sig, vad är Josefs tips om... Hur man pluggar. Ja, någon skulle börja plugga till lärare. Det var deras tips och jag hittade på något jävla så här som halvdant tips i början. Ta inte ut dig för tid. Det jag skulle säga egentligen är den här utbildningen, lärarutbildningen, kommer göra sitt absolut bästa för att få dig att hata läraryrket och inte få dig att vilja vara det. Mm. Det gäller bara att kunna kötta igenom det så kommer det bli bra sen ändå. Ja. Men det är väl en ganska bra gallring på folk också då, tänker jag. Se vilka som pallar trycket. Precis. Men den andra frågan, följa sina drömmar till en jag tycker att man ska följa sina drömmar, men till en extent eller vad? Ja, nej, men du kan ju alltså vissa brukar ju säga att man följer sina drömmar, bara kör så, men jag tycker alltid att det kan vara bra att ha en plan B. Mm. Alltså eller ha lite livserfarenhet. Det är många som blir... Ja, men alltså, det där är mamma och pappa och sånt där som pratar. Nej, nej, för att det är många, det är många som nu kanske är 12, 13, 14, 15 där någonstans som bara, deras största dröm är att bli youtuber eller influencer eller någonting. Mm. Visst, du kan satsa på det och chansen är inte jättestor att du blir där, men det finns ändå en chans. Ja. Men det är ingen brådska, kan jag säga. Du kan ju först
alltså göra det lite som hobbynivå och sen så ha ett vanligt jobb vid sidan av eller plugga. Precis, liksom. Ja. Och så får man se, så märker du också om det är någonting som du vill göra och sen kan man satsa mer på det. Det måste inte vara att du går från att jag ska göra det här nu på 100% av min tid och hamna massa i skuld och sen inte kunna betala tillbaka. Liksom. Man kan göra det på, man kan följa sina drömmar på ett resonabelt sätt. Ja, skriver under på det också. Mm. Och sen så måste jag också man, ens förväntningar på sitt drömyrke kan behövas tas ner en bit möjligtvis under vägens gång. Säg ifall du drömmer om att bli musiker. Mm. Ja, då när man är ung så drömmer man ju om att liksom spela på en utsåld stor arena inför 50 000 pers. Och liksom. Men det kanske blir så att när du når 40 år, ja, men då jobbar du på något kontorsjobb men du har också ett band och ni har spelningar på helger kanske liksom inför 100 pers. Mm. Och det kan ju vara ett sätt att ändå nå en måluppfyllelse på något sätt till sin dröm. Fast inte på den visionen man kanske hade som ung. Kanske inte den absoluta drömmen, men ändå kunna göra det man vill göra på ett mer måttligt sätt. Ja, precis. Mm. Och det tycker jag ändå är att följa sin dröm. Ja, att inte släppa taget. Ja, precis. Och det är ju det, alltså, som sagt, jag började min kanal 2013. Mm. Jag gjorde det på heltid i november 2017. Mm. Så det är 4 år av att ja, göra det på hobbynivå, jobba, plugga, allting vid sidan av liksom. Mm. Och sen till slut så, alltså, så det är inte så att det går, eller det kan gå över en natt. Det finns ju många exempel som är det. Så är det. Men det kan också gå på 4 år. Och det kanske inte ens händer överhuvudtaget. Nej. Men jag hade inte, alltså, jag hade ju fortsatt göra YouTube-videos och sånt som sagt, även om det inte hade hänt för mig. Precis. Men på en hobbynivå. Och då hade jag ändå gjort det jag tycker är kul. Liksom. Mm. Så. Men jag vet inte om jag håller med om det där att man ska ta det försiktigt. Eller alltså, det beror ju såklart på. Mm. Men jag tänker, när man ska följa en dröm, man måste vara beredd på att det kommer liksom, den kommer inte bara uppfyllas sådär. Det finns exempel, men det kommer ju krävas extremt mycket arbete för att du ska bli, alltså lyckas med vad du än vill. Mm. Det är såhär, du måste ju ta ut dig själv, du kommer testas konstant. Men alltså i Sverige då, om vi säger, vi är inte så jävla många i det här landet. Bli bäst på någonting är inte så svårt. Nej. Men det kommer krävas jävligt mycket arbete. Mm. Men det är liksom så här, alltså som Sverige då, vi är 10 miljoner ish. Mm. Men jag menar, vart som helst annars, det är en stad som har 5 gånger så mycket population som vi har i vårt land. Liksom. Ja. Det är så här, men det krävs arbete, som fan. Mm. Ja, så är det ju. Och, men det är ju ingenting som hindrar dig från att göra det arbetet och någonting annat som faktiskt ger en inkomst. Liksom. Jag bara vill inte ge ut den bilden att det är jättelätt att bli någonting som du kan liksom leva på bara genom att kasta dig ut. Utan det är, som du säger, mycket hårt arbete. Ja. Och det kan gå att göra på det sättet. Och det kanske är så att det går lite snabbare då, eftersom att du kan lägga ner all din tid på det. Ja. Mm. Men det är en risk. Det är en risk. Det är ju en risk man får ta då i sådana fall. Och mitt tips, eller det som funkade för mig i alla fall, var att jobba heltid. Och sen när jag kom hem, då satt jag och gjorde YouTube-videos till klockan 12 på natten. Sen upp klockan 5 på morgonen. Mm. Alltså, och det krävs jävligt mycket för att palla det med. Ja, precis. Så it's hard work, but you can do it if you want to follow your dreams. Vackert. Och hjälp oss att följa våra drömmar genom att ge oss högt betyg på Spotify, kommentera på Joytoib och dela den här podden till alla du känner. Vi har nått slutet av detta frågeavsnitt. Vi har inte mer tid. Nej. Så stort tack, Timmy. Vill du plugga någonting? Eller är du har inte streamat på ett tag, men kommer du streama någon gång snart? Eller vill du göra någonting du vill plugga? Vill du? Kanske. Jag vill plugga, tror jag. Men jag kommer inte kunna göra det på minst 2 år. Nu vet inte ifall han missförstod eller ifall han faktiskt skämtar. Nej, jag har inte så mycket att plugga faktiskt. Nej. Gastroerita ligger på hyllan. Gastroerita. Men jag kommer komma tillbaka. Förmodligen i en helt annan form. Så twitch.tv/gastroerita? Ja. Eller någon annanstans? Ja, det kan bli någon annanstans också. Jag vet inte. Vi får se. Håll utkik. Håll utkik. Ja, på gastroerita på sociala medier i alla fall kan man hitta dig. Ja. Och vi lägger väl lite länkar här under på YouTube-klippet kanske i alla fall, så man kan du lägger i beskrivningen. Skriv kommentarer om hur duktig Timmy har varit och sprid denna podcast. Vi ses igen nästa vecka. Och maila 100 mejl och säg att jag ska tillbaks. Ja, precis. Torsdag 06:00.
Nu har vi synkat! Nu har vi synkat! Hej då! Timmy, kan du säga att vi synkar nu? 1, 2, 3 synkat! Nu har vi synkat! Nu har vi simpat! Nej! Jag simpar. Jag syndar. Jag gör saker. Hej då! Hej då!